Tjena kungen, bästa produkterna på marknaden har ju helt klart du kommit på och jag skulle aldrig klara mig utan Extraction. Har hjälpt mig väldigt mycket, speciellt när jag jobbar natt. Förr hade jag ingen ork att träna när jag jobbar natt, men nu har jag orkat träna och sedan jobba. Så tack, nu till min fråga och det är angående Extraction. Min senaste burk jag använde blandar ut sig jättedåligt och det blir som gegga i botten av pulvret och vatten. Jag har i vatten först och sedan en skopa, skakar sin tusan för det helt plötsligt blandar ut sig dåligt. Vet du vad detta kan bero på? Nyköpt extraction och ny shaker. Fortsätt med det du gör. Sluta aldrig. Och skulle du snälla kunna göra en shoutout till min PT Andreas Andersson PT på Må Bättre i Avesta. Han har hjälpt mig sjukt mycket och en sjukt bra människa som inte bara försöker sälja på sina tjänster. Tack på förhand. By the way, du är perfektion i mina ögon. Puss. Tack. Och shoutout till Andreas... Anders Andreasson, förlåt, måste jag kolla namnet, jag glömde bort direkt. Andreas Andersson, på Må Bättre, Avesta. Shoutout till dig, bra jobbat. Alltid kul att höra om höra från klienter som är nöjda med sina PTs. Angående extraction och shaker så måste jag kolla upp det. Så får jag skriva till dig i sådana fall. Men jag brukar alltid lägga i pulvret först och vattnet sen, spelar säkert ingen roll. Har inte fått någon rapportering och vi testar alla batches som vi skickar ut. Alltså det vill säga alla batches som vi har tillverkat, de testar vi. Vi testar bland annat, så har ni säkert folk som har haft problem med att det skummar och så vidare i sina aminosyror. Men vi försöker återskapa det här och vi lyckas inte riktigt. Så det, då är det svårt liksom att härleda till problemet. Men så ska det ska inte vara något problem. Så jag drar iväg ett mail till våra gubbar på fabriken och så får vi se vad, om de kan återskapa det här problemet, och i sådana fall så åtgärdar vi det givetvis. Marcus Rosenborg frågar bästa bröstövningen för att bygga. Det vet jag inte ens om det finns någon bästa bröstövning. Jag tycker sånt där är att jag vet inte. Jag hade en diskussion med Justin häromdagen där vi pratade liksom om såna här. Jag tycker inte nödvändigtvis det här är en sån fråga, men vi pratade om såna här detaljfrågor där folk frågar om de ska ha långkornigt ris eller vanligt ris. Och då liksom undrade vi om man visste liksom vad det signalerade. Det signalerar alltså att du har maxat allting, alltså du har maxat träningsschemat, den mängd du tar ut dig, alltså du följer det till punkt och pricka, du sköter din diet, du tar hand om stretchningen, återhämtningen, du har låst ner allting, allt. Astro A50, jättebra headset, men stänger av sig själv om det inte får någon form av ljudstimulans inom jag vet inte, 5 minuter. Anyway, så du har liksom maxat allting, du har fixat allting till den point där det blir avgörande om du har långkornigt ris eller inte. Då är du ganska perfekt by then. Så jag säger liksom inte att man aldrig ska ställa den frågan, men jag säger bara att det finns väldigt stora risker att börja i fel ände när man ska se över sin styrketräning. I ditt fall så bästa bröstövningen för att bygga volym, jag tror inte det har så nödvändigtvis mycket med övning, utan du ska hitta någonting som du verkligen är duktig och tycker är roligt. Sen kan jag säga det att det är alltid bra med en pressövning där du aktiverar och kopplar in triceps och axlar också, så att du får en mer symmetrisk byggning. Så jag skulle fokusera på mycket hantelpress. Jag skulle även bli duktig på hantelflies, för att jag tycker att stretchen av bröstmusklerna är någonting som jag känner har hjälpt mig väldigt mycket. Och jag vet inte, jag får kommentarer om mitt bröst, mina bröstplattor. Men jag har aldrig någonsin liksom så här, det här är övningen. En del gånger har jag gått från att köra mycket hantelpress till att köra mycket bänkpress. Så vi ska göra en grej här, ska vi se om vi kan få... headsetet och inte stänga av sig. Vi ska sätta på en låt här i bakgrunden. Tror ni är på där i bakgrunden nu? Så.
Ah, mina tänder såg gul ut. Måste borsta tänderna sen. Anyway, välkomna allihopa. Mikael Håsten heter jag. Aldrigvila.se är mitt lilla barn och Restless och Fuck Lagom. Jag är även känd som Gladiatorn Prime och är numera även tränaren i Biggest Loser. Om det blir en ny säsong där eller inte, det vet vi inte. Jag fick ett mail idag som ligger i min mailbox som jag inte har läst igenom. Där i ligger svaret om de vill ha mig mer. Jag vill säga, vill ni ha mig överhuvudtaget i Biggest Loser numera? Men vet, det du tittar på är vad som jag kommer att kalla för pre-workout-snack. Vi körde precis två frågor som kom in på Facebookgruppen aldrigvila.se/Mikael Holsten. På den sidan så tar jag emot frågor om allt möjligt. Och jag har gjort det i 69 omgångar nu. Och alla de här hittar upp min YouTube-kanal. Det här är alltså omgång nummer 70. Och jag heter Mikael Holsten. Jag skulle bara vilja ge en shoutout till några som jag skulle vilja kalla min sponsor. Och det är mmsports.se. mmsports.se är en hemsida som du går in och köper tillskott på. Inte så svårt, eller hur? Och varför då tar jag upp den? Jo, för att mmsports är även de enda som har våran nya pre-workout Gateway Omega. Det här är alltså en produkt som du tar innan träningen. Och vad som är så speciellt med just den här är den obscena pumpen som du får. Och vad är då pump? Jo, det är alltså kroppens förmåga att trycka in blod, vätska i dina muskler så att de sväller och så att fascian som sitter runt muskeln som en plastpåse sträcks ut, gör plats för större muskelfibrer och får således din fysik att växa och bli mer skulpterad. Den här dricker jag alltså ungefär 30 minuter innan träning. Jag gillar att göra det tillsammans med er och så sen svara på många frågor som möjligt. Jag har ett träningspass alldeles strax och idag är det rygg på schemat och så sen tränar jag igen ikväll. Så jag kommer skriva ett blogginlägg då efter någon gång ikväll innan det här. Så släpper den här pre-workout-episoden först och så sen sticker jag och tränar. Kommer tillbaka, skriver ett litet blogginlägg, lägger upp den här där också. Så ni som prenumererar på min YouTube-kanal, ni får ju reda på det direkt. Nu har det varit lite vanskligt eftersom jag precis la ut den här då om att få frågor. Så nu har jag inte hunnit komma in så mycket frågor. Så jag tar några frågor som har kommit in nu och sen tar jag några från den gamla där vi fick runt 30 frågor. Effektivaste, här har vi en tjej som heter Hanna Brandt. Hej Hanna, hon frågar effektivaste övningarna för att bygga volym, för ökad volym på axlarna. Den mest påtagliga volymen på axlarna tycker jag syns liksom i siluetten framifrån, det vill säga utsida axlar. Utsida axlar är ganska svår att bygga. Vissa har väldigt lätt genetiskt för det. Jag har fått ganska bra tillväxt på mina utsida axlar och det har bidragit väldigt mycket till min fysik och det faktum att man ser ganska bredaxlad ut, jävligt snyggt. Och jag kan säga att det kan jag faktiskt ta lite cred för någonting som jag alltid har gjort det är just sidolyft med axlar. Det lägger jag in nästan alla pass. Jag går alltid in och lyfter och kör den och jag kör alltid lätta vikter och jag svingar aldrig upp vikten. Det är en sån liksom liten muskel. Det är vansinnigt att stå och svinga vikter på den där för liksom, det är en muskel som inte bör tränas på det sättet. Och det är en muskel som behöver få vara med när vikten kommer upp. Det är inte som en explosiv lårmuskel som ska bam och så sen ska du hoppa, utan den här muskeln har inget sånt syfte. Framsida axel skulle jag diskutera är helt annorlunda. Baksida axel kanske till och med drar, men utsida axel, se till att alltså verkligen ta med dig vikten upp. Försök att inte koppla in för mycket nacken när du kommer upp. Vrid upp lillfingrarna mot taket lite så att du markerar mitten mer än framsidan. Annars är det lätt att du börjar koppla på framsidan lite extra. Den kör jag nästan varje pass. Och gillar att avsluta med det. Jag gillar att få pump där. Jag gillar att det liksom verkligen ska nypa åt på lilla infästningen där för mitten deltan. Sen skriver Fabian Myberg, tankar kring ALA, CLA och karnitin. Jag supplementerar ingenting av dem. Allt eftersom vi arbetar oss igenom vår tillskottsline så kollar vi på vilka produkter som är populära. Om det är någonting som vi på Aldrig Vila skulle vilja delta i och bidra i. Vi har inte kommit dit än. Jag är ingen användare av varken CLA, ALA eller karnitin. Om det inte är så att vi har karnitin i någon av våra produkter. För andra syften. Till exempel här. Det slår mig precis
enormt mycket saker vi har här. Vi har alltså över 12 gram verksamma substanser i den här. Det här är alltså 25 portioner av sinnessjuk kvalitet. Det går liksom inte ens att jämföra med vad som finns där ute. Så att jag upphör aldrig att förvånas liksom när jag ser hur mycket valuta på pengar, för pengarna du får av våra saker. Anyway, det är dags att knäcka den här. Vi scrollar ner lite och kollar lite fler frågor. Här ska vi se. 28 kommentarer. Så. En skopa. Access Apple. Och jag ska förklara lite mer ingående just när det kommer till pump. Vad det som är the shit när det kommer till pump. För det är nog många av er som liksom aldrig, som går och gör era saker, njuter av mjölksyran och så sen är det ingen mer med det. Vilket är fine. Det är helt okej. Okay. Alltså jag skulle inte heller fatta någonting om jag inte var så jäkla insatt i just det här med pre-workouts och vad jag tycker är viktigt. Men vissa träningspass, till exempel när du kör armar, triceps, när du kör rygg. Om du inte ska köra marklyft nödvändigtvis enbart eller om du inte bara ska köra frivändningar eller någonting. Så är det muskler som verkligen, det gynnar dig att ha pump i dem. Och det är, försök se det som att du har en torr handduk. Så här, torr spröd handduk. Vad pumpen kan liknas vid är att när du börjar köra till exempel latsdrag så börjar du dra neråt så här. Så börjar du strömma dit blod. Då är det ungefär som du tar den här handduken och så doppar du den lite i vatten. Och för varje rep så doppar du den lite mer och mer. Den blir tyngre och tyngre och tyngre. Och till slut så är den så här, den har absorberat riktigt mycket vatten. Då vill jag att du ska försöka föreställa dig ryggmuskeln när du drar. Som att du tar den här handduken, liksom samlar den i händerna och vrider den åt. Ni vet det där tillfredsställande tummandet av handduken när den verkligen är proppfull med vatten. Eller som skurmoppen liksom, när den är riktigt tung med vatten, man lägger den i silen och så sen roterar man några gånger och gör beredd och så kramar ut allt vatten. Om du försöker visualisera det i muskeln så att den liksom samlar ihop all den här vätskan och så när du kommer med drag, det där draget är liksom du pressar runt all vätska, du pressar runt allt blod där, expanderar muskelfascian. Jag funkar lite så. Det är, ni som känner mig, ni vet att jag är väldigt, alltså att jag, ja, vad gör jag nu? Det här är en vattentillbringare som heter Brita. Och det är för att kranvattnet här är inte så rent. Kalifornien har ingen naturlig tillgång av sötvatten, så allt vatten transporteras hit och det vi får i kranen är väldigt rengjort och skit. Så då kan man driver man vattnet genom ett kolfilter i den här tillbringaren. Den här Brita-bringaren. I alla fall, så är det med pumpen. Så gillar jag att visualisera den. Och så visualiserar jag nästan med alla muskler. Det är samma om man kör triceps. Man liksom knastrar ut. Pressar ut. Får ni dricka den här tillsammans med mig? Ja, marknadens absolut godaste pre-workout också. Den där smakar som grönt äpple och den andra vi har smakar som cola, klipp och någonstans. Och ja. Så där, vi tar några frågor till. Vi är 13 minuter in i pre-workout-snacket och jag har precis druckit en skvätt Gateway Omega. Vad ska vi säga? En person som heter Marcus Holmberg som frågar varför ska man ta ett uppehåll med kreatin enligt anvisningarna? Är det inte bara att ta 5 gram om dagen varje dag eller finns det en bieffekt? Jag har aldrig tagit en break från kreatin. Jag tar det alltid genom min pre-workout. Eller jag fyller alltid på med kreatin efter passen. Det
Sen länge så har det blivit liksom inkorporerat att man tar sitt kreatin innan, men det är inte så himla viktigt, utan efter, när dina ATP-lager är helt tömda och ditt kreatinfosfat är slut. Det vill säga om du har kört väldigt tunga knäböj eller bänkpressar eller väldigt tung styrketräning, då har du gjort slut på det där lilla nitrogasen du har i dina muskler. Och då behöver du fylla på dem. Och till exempel dricker du en extraction, våran post-workout efter, då fyller du på allt kreatin. Så du behöver, så att efter så dricker jag alltid kreatin. Så jag kör det hela tiden. Det finns ny forskning att läsa på om det gällande man behöver cykla kreatin. Det är tråkigt ändå när många atleter bara kör på med gammal forskning och inte. Det gör att den här businessen aldrig tar sig framåt. Utan försök läsa all ny forskning. Var redo på att skippa den när det kommer ny forskning. Det är så det funkar. Och det är inget fel. Vem är man rädd för att misslyckas inför? Det är om du är någon, om jag till exempel tar kreatin och så visar det sig att nej, men du borde inte göra det. Du borde ta ett break varje månad. Ja, men då tar jag ett break varje månad. Men just nu så funkar det här skitbra. Det är snarare inte kreatinets fel, utan det är att jag slarvar med träningen som är mitt största problem. Det är problemet tror jag väldigt många har långt före sina tillskottsproblem. Anyway, då ska vi se här. Hur länge kan man köra PVO-kur för att kroppen inte ska bli för van? Det där har lite med din koffein. Det du kommer känna av mest är ju själva koffeinets verkan i din kropp. Och när du tar så extremt höga doser som det finns i en pre-workout, så kan din kropp börja bli lite immun och lite resistant mot koffein. Dock är det helt... Det beror helt på från person till person. En del människor håller en väldigt låg tolerans, väldigt ofta behöver väldigt lite koffein. En del måste liksom rampa upp det hela tiden. Men om du märker att du börjar rampa upp på proteinet, så skulle jag vilja att du kollar igenom två andra saker. Och det är hur bra du sover och hur bra näring du ger din kropp i övrigt. Du måste tillförse den med rikligt med magnesium och zink. Du måste ha D-vitamin, C-vitamin så att din kropp mår bra. Det kan nämligen vara så att du känner dålig effekt av koffeinet för att du är väldigt trött i övrigt. Inte för att du är resistant. Så se till att sova gott. Se till att sova ordentligt. Lägg bort mobilen tidigt. Sitt inte med mobilen i ansiktet. För den där ljuset från mobilen och dataskärmen signalerar din kropp att det absolut inte är dags att gå och lägga sig igen. Då kämpar din kropp mot sin naturliga instinkt. Du tvingar att hålla den vaken så här. Börja läcka in lite musik här. Det tycker inte jag behöver göra. Så. Så se till att du sover bra, se till att din kropp mår bra, se till att du inte är sjuk eller så. Och när du vet det, så då kan du utröna ungefär vart du ligger din koffeintolerans. Men du behöver inte oroa dig med någonting annat. Jag och min fru Emily, vi som tar fram de här produkterna, vi tar fram dem för att vi vill använda dem varje dag. Så för oss är det väldigt viktigt att man inte bränner ut sig själv, att det inte blir för jobbigt. Så till exempel i Gatewayns fall. Så vad som är bland det finaste med den, det är, och det finaste berömmet den får från atleter där ute. Så sent som idag, det läste jag från Linus Grudd som vann Athletic Fitness, Tyngre Classic. Han berättade att det är så en himla jämn och lång pigghetsfaktor i den här. Det är flera timmar du känner dig frisk och fräsch. Och sen går den här ur dig väldigt fint och mjukt. Så du kraschar inte av den här. Du får ingen ångest. Du blir inte trött och seg och hängig. Utan du landar som en väldigt fin flygplanslandning på den återställda landningsbanan. Så ja, gällande mina grejer, jag kan bara tala utifrån mina grejer och jag kör dem dagligen. En del kör dem till och med 2 gånger per dag. Ingenting jag rekommenderar dock, men jag är ju en PVO-junkie. Att våran PVO är bra, det är det viktigaste som finns för mig. Vi måste ha marknadens grymmaste PVO. Och som vanligt, jag skiter i vad alla säger. Jag har testat alla där ute och jag skulle inte fortsätta göra den här rackaren om jag inte tyckte den var bäst av alla. Det är ingen som kommer i närheten. Måste bara säga att dina PVO-snack och dina snack med världens bästa Linus förgyller i mina nattskift. Ja, men tjena André Hejlund och tack så mycket. Vi ska spela in fler podcasts också. När augusti rullar förbi här så kommer ni förstå varför det har funnits så lite tid för mig att göra allt det här. Men fram tills dess så får ni helt enkelt lita på att jag spelar in så mycket podcast och skriver så mycket inlägg som jag har tid med. Så får vi se också, om det blir någon ny Biggest Loser och allt sånt här, så får jag försöka vara ute i god tid och säga att nu kommer det finnas väldigt lite tid till allt det andra. Nu ska vi se här.
Tankar och funderingar kring din CrossFit-sejour. Fördelar och nackdelar utifrån ditt synsätt och personliga mål. CrossFit är någonting som är här för att stanna i mitt liv. Då jag älskar den atletiska träningen och jag älskar att upptäcka att min kropp verkligen är skapt för att göra mycket atletiska rörelser. Jag har lätt att lära mig saker som kräver till exempel kroppskontroll. Jag har lätt att se en rörelse och kopiera den. Och det är roligt. Sen har jag haft enorma problem med skador som jag har dragit på mig på grund av att jag inte har tränat rörlighet och så vidare. Jag har problem med min nacke som ger mig extrem ansträngningshuvudvärk. Jag har problem med massa sådana saker. Och så, vad ska man säga? Nackdelarna är att jag gav mig in i någonting som där jag av min iver inte liksom förberedde mig nog mycket. Till exempel, jag har lätt att genomföra en frivändning upp till en viss gräns. Och så sen liksom kommer jag till den gränsen, sliter ut mig själv. Och så kommer jag till den gränsen, sliter ut mig själv. Och jag liksom försöker göra bättre och bättre förberedelser. Jag pajar knät, jag pajar ryggen, jag sträcker här, så pajar axeln. Och så arbetar jag mig upp igen. Men förberedelserna har aldrig varit nog för att kunna fortsätta. Så jag har hela tiden fått nya problem. Men jag älskar det. Och jag behöver den typen av träning för att träna min kondition. Jag kan inte köra cardio. Jag måste spela basket eller köra crossfit. That's it. Sen tycker jag det är jävligt snyggt med frivänningar och snatch och så vidare. Och jag tycker det är väldigt snygg atlet, en crossfit-atlet som är väldigt framgångsrik. Jag tycker tjejer som tränar crossfit får en väldigt snygg fysik. De får en väldigt välbalanserad, stark fysik. Sen har jag även en fråga här, så jag knyter an till den. Martin Feldhofer frågar: är målet med din bodybuilding-träning som du drar igång med nu att lägga på dig massa eller minska kroppsfett? Kanske att du använder dig av en reverse-diet. Vad är nästa produkt som kommer in från AV? Målet med bodybuildingen nu är att eftersom vi håller på att packa ihop Los Angeles och ska flytta hem till Sverige igen, så vill jag liksom av nostalgins faktor så vill jag tillbaka till Golds. Jag vill mysa liksom där som jag gjorde när jag kom hit. Jag vill träna så som, jag menar, jag var fitness Mikael, aldrig vila 100% när jag liksom kom hit, och jag vill knyta an där och på något sätt ett fint farväl till vistelsen i Los Angeles. Och det är det som är syftet med det här, att verkligen känna att jag, det är svårt att förklara, men sluta så som jag började. Och det blir ett fint sätt att knyta ihop hela den här resan. För sen jag kom till Los Angeles så har jag gjort så mycket olika saker. Jag har bytt gym, jag har bytt träningssätt, jag har gjort olika satsningar. Jag började träna med Chris Cormier för att göra mens fysik, ångrade mig där, körde lite bodybuilding, körde crossfit igen, körde crossfit här, körde crossfit där. Och så nu liksom when everything comes around så vill jag bara in i gymmet igen, nöta. Jag gillar den typen av fysik jag får. Så för att knyta tillbaka till crossfit, för allt vad crossfit är värt, så det som tog mig, det som förändrade mig som människa var bodybuildingen och fitnessen. Det var det som tog mig från att vara väldigt tanig, dålig hållning, liksom den här tv-spelsnörden som ser ut som en jävla tändsticka, frukostslinga. Och jag fick en chans att liksom visa min ambition rent fysiskt. Det var väldigt svårt att blunda för att jag verkligen ville det här för folk runt omkring mig. Medan annars kunde jag kanske ha suttit och snacka om att jag hade en god ambition och att jag var väldigt motiverad och även väldigt driven människa. Nu blev det liksom, nu kunde man inte diskutera det, för nu började jag växa helt plötsligt och så. Så målet med allting är att på något sätt se om jag kan hitta tillbaka. På något sätt se om det där fortfarande finns i mig. Om jag har det i mig. Och så är jag ute efter att liksom på något sätt tillsammans med er mötas. Att vi tillsammans hittar tillbaka. Eller minns och får liksom en nostalgitripp. Liksom hur det var back in the day. Så tror det eller ej, jag tyckte det var väldigt mysigt. Och väldigt kul kontakt vi fick där. Och en väldigt fin feedback från alla mina följare och fans och så. Så ligger det till. Nu ska vi runda av. Jag känner att det börjar sticka av Gateway Omega. Jag vill återigen be er. Jag gör ju de här pivotsnacken och jag pratar. Det är väldigt mycket reklam kanske. Det anses som, men det är ju, det får samtidigt inte anses som reklam, för det här är den jag är. Jag driver ett väldigt framgångsrikt företag och jag vill fortsätta utveckla det så att vi får fortsätta ta fram produkter. Min fru Emily sa en ganska sann sak också, att det finns väldigt få som vågar offentligt gå ut och fråga: hej, vad tycker ni om våra produkter? Vad tycker ni? Att man lämnar öppet för folk att komma totalsåga det du gör.
Men det är så hårt vi tror på dem. Och vi vill inte ha dåliga produkter där ute. Vi vill att våra produkter ska vara omtyckta. Vi vill att våra smaker ska vara omtyckta. Vi vill inte släppa dåliga produkter. Vi vill inte gömma oss bakom en stor koncern och skrivbord och bara skicka ut saker och sitta och gömma oss och bara, åh, jag sponsrar dig. Här tar våra saker och visa upp dem. Liksom. Och så försöka nå ut till så många som möjligt. Utan vi finns ju här hela tiden. Vi vill fortsätta ha kontakt. Vi vill fortsätta vara örat mot asfalten, som det heter. Och höra vad ni tycker. Och det är just för att vi tror stenhårt på våra grejer. Så jag skulle vilja be dig, om du har gått och köpt en Gateway Omega, så hjälper du oss otroligt mycket om du lämnar ett omdöme på mmsports.se. Det är väldigt lite begärt, tycker jag, och det ser det som, ett sätt att tacka för de här pre-workout-snacken. I don't know. Men gå in på MMSport. Det kan aldrig bli för mycket omdömen. In och skriv vad ni tycker om produkten. Lämna ett omdöme. Vad tycker ni om smaken? Vad tycker ni om effekten? Ni kan skriva om vårt protein och sånt också. Det hjälper oss otroligt mycket i den här branschen. För det är kundens feedback som gäller. Berätta för en kompis också. Be den kolla på pre-workout-snack. Eller testa en gateway. Eller testa vårt protein eller någonting. Bjussa på en isglass med våra nya Pear Slushy BCA som smakar som Piggelin. För så länge vi hittar rätt och får stöttning för det vi gör, så kommer vi fortsätta göra det, och vi vill göra det bättre och bättre och bättre. Och vi har väl kanske 20 idéer i pipelinen som vi måste liksom sprida ut, så att vi inte släpper allting på samma gång. För det går helt enkelt inte. Det är bara jag och min fru i det här företaget, och resten som vi använder oss av är konsulter till lite höger och vänster. Så vi gillar att hålla det tight så att vi aldrig tappar kontakten med och fokus och kontakt med er fans och följare. Det är skitviktigt. Och det är viktigt att ni känner också. Så, kepsen som jag har på mig finns på store.aldrigvila.se, och där kommer det även komma upp lite andra nyheter, lite premier, lite stickers och sånt. Men jag vet inte riktigt när det kommer komma upp, så håll ögonen öppna. Fortsatt tack för ert stöd. Jag kommer lägga upp en ny förfrågan om pre-workout snack. Jag kan kolla bara om det kom någon fråga till här nu som förtjänar att svara innan jag förtjänar att få svar innan jag drar. Ja, det hade det. Robin Pussinen skriver: hej Micke, tack för alla härliga produkter ni levererar. Hur ser du på att mixa Gateway med maltodextrin innan intag? Flipp eller flopp? Jag skulle mixa med kolhydrater om det är så att du känner ett behov av kolhydrater under passet. Kanske att du känner att du blir låg på energi eller att du får dålig repstålighet eller någonting. Så annars så tycker jag inte att det behövs. Känner mycket grymt uppskattat att PVO-snack is back. Undrar om ni har några planer på att utlöka klädsortimentet med till exempel den långa ärmen eller schyssta byxor. Jag kan säga så här, positiva nyheter. Våran klädsortiment, det enda ni egentligen har sett från våran kommande kollektion, det är Wrestlers-tröjan. Det kommer alltså linnen, killar och tjejer. Det kommer brallor, det kommer shorts, det kommer allting. Vi har alltså en enorm kollektion där vi alltså fokuserar på klädsmodell. Vi syr alltså våra egna kläder nu. Och det här kommer... Det är bland det absolut viktigaste vi gör just nu. För vi håller på att skapa en urban street-känsla som du liksom ska kunna ha på stan när du chillar hemma, när du sitter och spelar tv-spel med polarna, när du går på gymmet. Alltså det ska kunna vara en transfer in and out of the gym. Vi kommer inte hålla på att göra funktionskläder. Vi kommer inte att ge oss in liksom i så här tights och funktionsmarknader. Den står mig till halsen. Det är 500 miljoner tights och så sen är det olika prints, bara liksom prints. Jag tycker det är skittråkigt. Jag uppskattar att det finns fina och roliga träningskläder där som folk känner sig snygga i, som tjejer får fin rumpa i och så vidare. Det är jättekul, so keep doing that. Men vi kommer inte göra det. Det är inte min stil, det är inte mitt mode, det är inte modet jag gillar, och jag vill inte släppa saker som jag inte gillar. Jag vill släppa saker som jag vill se att tjejer har på sig, för liksom, jag och Emily är ganska överens där. Så vill jag släppa saker som jag vill att killar har på sig och som jag vill ha på mig. Precis som med tillskotten, vi vill släppa saker som vi själva använder. Inte saker som säljer. Det här är populärt nu. Det är inne med tights. Det är inne med dittan och dattan och leopard prints och så och vidare. Det är tråkigt. Det är ett fantasilöst tänk, och vi vill liksom inte in i det, tycker jag. Det är mitt personligen. Men som sagt, det finns jättemånga som tycker om att ha sådana saker, och då finns det ju redan sånt. Då behöver inte vi in där bara för att det är populärt, utan vi kör våran grej precis som vanligt, och det har funkat hittills. Vad är det mer? Hur många gram protein per dag rekommenderar du? Gateway Omega funkar utmärkt, skriver Mattias Danielsson. Och sen en fråga direkt efter det.
Vad menas med Omega-versionen i EP1? Är det för att den är uppgraderad eller något i den som ger den namnet? Det är en uppgradering bara, en ny. Det är jag som älskar coola namn och spacade saker. Så, vi säger så. Jag måste avbryta nu, jag kommer fan aldrig härifrån annars. Puss och kram på er. Det här var PVO-snack nummer 70. Aldrigvila.se och ni hittar mig på AVM Holsten på Instagram. Så tack för ert stöd och glöm inte bort allt jag har sagt om att stötta oss när vi gör inköp och så vidare. Spread the word. Det är så vi funkar. Och låt oss veta om det är någonting ni tycker att vi kan förbättra i produkterna. Puss och kram. Ha det bra. Tja.